Där sätter vi igång matchen mellan Torns IF och BK Olympic. När han skjuter från över halva planen som punkterade matchen. Bra läge här för BK Olympic som vänder. Skottet kommer i ribban! Och bra läge här för BK Olympic som kommer fri med målet igen och sen jättefin. Snabbt inkast också att vänta. Där kommer också stickningen och så är det nästan ett mål för... Fin Norby där med skottet utanför i mål. 1-0 har vi då till BK Olympic. Och det är ingen mindre än Henrik Norby som gör... Ja, mottagningen är bra från Bjurmark. Får nästan lite långt ifrån sig. Videll då springer in i mitten. Videll får tillbaka bollen. Videll med skottet och 2-0. Väldigt mycket just nu i BK Olympic. Och ut på vänsterkanten är en fristående... Noah Kristoffersson med bollen, släpper den väldigt elegant och fint. Ajari till Kristoffersson som missar den bollen. Solen ligger verkligen på också på publiken här, så jag ser mycket händer i pannan för att kunna se vad som händer när Ted Sandberg kastar där inkast och skarven går vidare i mål! Bra läge då direkt, kolla på högerkanten, finns Katab med skottet, kommer istället och Katab vill ha det men också en sen... Fram. Och så jätteläge för Hugo Bolin och Oliver Linds. Lågt sådan också, då kommer det jättebra yta för Bolin som körnar den. Bra läge. Återigen, Videll med skottet som tar i ribban, returen då. Videll igen, och den skottet får... Situation också för Videll. Hittar ut på högerkanten. Letar lite vidare men så får Torn ut den bollen. Inte. Jo, den går till Tornspelare och det är väldigt många där uppe. Jättefin passning och friläge för Kristoffersson som skjuter i mål! Det är... Och förlorar både mot Geis och Ljungkile. Bra läge Videll på curlar också. Och så en jättefin... Sträckning också, vi ska ta en titt på Kristofferssons mål här igen. Fortfarande på benen, Filip Boman då. Snurrar runt, går i förbi, har en fyra spelare med sig och spelar mot Bolin som skjuter. Och återigen en jättefin räddning. Oliver Lindstedt. Där möter Kotto där, Katab då mot Kotto. Katab går vidare och in med vänsterskottet och Griffith. Släpp för tillfället och så inlägger igen som... Lindstedt får tag på, sätter igång väldigt snabbt, men enkel touch då för, och jätteomställningslägen här. Torn kommer i ett friläge här i 93 spelade minuter och kipplar inte i mål! Torn vänder på matchen till 3-2 och...